FC25 är här, vi sitter i menyn och ska kasta oss rakt in i Ultimate Team och jag vill börja med att säga tack till EA, Creator Network naturligtvis för att vi får den här koden och kan lida spelet ett par dagar för er och göra content på det. Så tack där. Vi ska alltså gå in i Ultimate Team! Vi har gjort videos nu i flera dagar på det här, på att vi liksom byggt lag och grejer och nu kastar vi oss alltså in i Ultimate Team för att kunna spela Ultimate Team och en truppuppdatering. kan vi ladda ner den. Ny bakgrundsskärm. Som ser ut så här och vi initierar Football Ultimate Team och kommer att få välja en startspelare naturligtvis. Vi hör också rösten i bakgrunden som kommer att få göra det här. Och är det så att ni är peppade på att vi ska pumpa FC25-content så är det ett läge nu att tumma upp den här videon naturligtvis. Jag tror vi kan vara först i Sverige med att få ut content också. England, Brasilien, Frankrike. Alltså jag funderar på att ta England bara för att vi har Premier League eh, som vi gillar mest där och det kommer inte spelas. så mycket roll! Yes! Så är. Ja. Jag vet inte, det kanske, jag valde ju som favoritlag så det kan vara därför vi får Tarkovsky också, men en 80 tarkovski. jag tycker allting ser lite så glitchy ut i bakgrunden, men det kanske ska vara så. Också intressant, vanlig står det i vänster, liksom på borders bakom. Och så klubbloggorna och grejer. Okej, snabbt gick det också. Pang sa det bara! Och det här är menyn! Så ser skods, ut, väldigt, väldigt lik. Vi fortsätter, ni ska värva in en lånespelare med högt betyg. Ska vi plocka in en, en striker då? Det är ersättare som för Yates här då. Lånespelare är kort som kan förvättra ditt lag. Och har vi någon där, Russo är ju enda som eh, spelar i, som får en brittisk längd. Så vi kör väl Russo då, som också är högst rated i sex matcher ifrån eh, Arsenal. Eh, när det kommer till min klubb också, Team GG eller vad vi nu kommer döpa om den till. Så kommer jag försöka hålla det så lågt med points som möjligt. enda som kommer vara på points kommer väl vara om, om vi nu, jag vet inte om vi har ultimate edition men om vi får spelet av EA. Vi kommer få se det. Eh, snart, vi ska också välja då tröjor, ska vi välja några som vi tror skulle kunna säljas ändå? Det känns inte som någon av de här är särskilt intressanta liksom. Eh, Lecce hade sjukt tröjor ändå. Vi kör Lecces hemmaställ och så borta då. Ska vi lira PSG bara då, så kan vi ju säkert kanske sälja dem där för någon coin. Och så Everton-loggan till en början kanske. Det tror jag. Vi kör Everton-loggan där och vi får se. Det är vår klubböversikt alltså. Russo bästa spelare startpaket England som vi hade då. Och vi kan överföra, överföra poängsaldo FC points. Ehm, jaha, vad hade jag då? Jag tror jag hade tusen kvar, så jag hade inte särskilt mycket. Så vi kör över dem där. Så får vi dem helt enkelt där, det är för att kunna göra lite draft och så vidare. Så jag kommer försöka hålla det som sagt lågt för att jag fortfarande vill göra alla SPC och alla evolutions och grejer jag fortfarande tycker det är kul. Men lägga in lite points i form av att vi ska göra content. Jag kommer vilja räcka med både Olle och Jonkan till exempel, massa collabs och grejer och då brukar vi öppna pack så att hålla det till bara en helt ren superren RTG blir lite svårt. Utan vi ska försöka göra det bara bra. Vi får FC Founder, klubbmedlemskort. Eh, så vi har klubbmärken gånger eh, sex stycken. Alltså de här var ju lite småklina ändå. ISF-Fotboll e Club Member. UCL hemmaställ. de här var väl inte mycket att ha. Och så tifon och grejer. Okej, okay, vi fick väldigt, väldigt mycket såna Ska vi aktivera det där till exempel då? Och så skickar vi resten till klubb. klubb Evo. If you're ready to play your first match, um, vi hoppar... If you want an över och går till huvudmenyn. Vi har då alltså 5700 eh, points, FC-points. Okej, okay, så vi kommer landa in en pack-opening inom kort på kanalen. Där vi kommer öppna en del. Nu är vi alltså i menyerna, det här är intressant då! Så nu måste vi ta oss igenom det här, det här är ju på något sätt en first impression för mig och en first impression för er på Ultimate team. Nyheter är ingenting, vi har målsättningar, höj FC-säsongens nivå, förstärk din klubb med unika säsongsbelöningar och klara målsättningar få säsongspoäng den kan vi spela då, samla rushpoäng, samla rushpoäng vill de helst göra där. Vi har laget här då, sen är 61 rating, 24 kemi för återkomma 3. det. Truppbyggar utmaningar, med truppbyggarlagring, att man kan då kan lagra kort, så det får vi kika lite närmre på. Eh, över... marknaden, upptäck spelarroller, vet du, ja, exakt. Kolla in spelarroller i taktiker, det får vi också återkomma till. Butiken, är det man ska gå in först? <laughs> vi går tillbaka till målsättningar skulle jag vilja kika på. Okej, så ultimitivmålsättningar just nu, veckovisa rushmålsättningar. Eh, skaffa 70 000 rush-points. här får man alltså Pax då, paket Och sen här spelarval, paket Och sen 500 SP. Så det verkar vara som att vi borde grinda en del rush första veckan då. Sen har vi säsongsbaserat dagliga mål, gör två mål. Veckovisa målsättningar. Där man får massa points. Eh, världsturné! Det här är ju då en en typ kampanj som rullar under första säsongen. Säsong 1 av den nya FC25 världsnyheten tar till Spanien. Okej, okay, så vad har vi här då? Vi har paket Det står liksom inte vilken typ av paket. Det står bara paket Jag antar att det kommer... Att vi får återkomma till det här då. Sen har vi milstolpar. Okej, okay, vi har spelare här. Eh, Finska Franzi. Och även en fundament. Khone Amazaga. Vänstermitt med 91 pace. Eh, marknadsmästare får vi lite coins på. Vad fick vi där? Tifo av något slag. Och så Pax. Vi truppbygger truppbyggarutmaningar. Pax, pax, pax. Arenamästare. Pax, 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 pax. Kolla här. Det finns mycket pax att hämta in, alltså. Det är ju skitbra. skådbettels 10 vinster. 300 vinster. grejerna, man kan inte spela så mycket skådbyggarmatcher varje vecka eller Det är väl 18, tror jag. Rivalsmästare. Pax här också. Men det står alltså inte vilka pax. Om jag backar ur Ultimate Team bara och lämnar det lite snabbt. Menyerna känns som snabba förresten. Det är Jude Bellingham som springer i bakgrunden. Kan, kommer Paxen uppdateras på något sätt? Kan vi få in liksom vad det står? I sports Fotboll Team Gega. Jag tänker om det är så att det är en bugg bara första gången vi går in i spelet. Går tillbaks till målsättningar. Ehm, nej, det står fortfarande bara Pax. Okej, okay, vi får återkomma till det helt enkelt. Säsongsmålsättning. FC-säsong ska vi kolla på. Säsongsspår. Säsong 1? Okej, okay. välkommen till säsong 1. Total Rush heter i första säsongen. Upptäck nya speläget Rush som finns i Ultimate Team, klubba karriärläge, samla points, lås upp belöningen, alltså paketbelöning. 1, 75+, plus. tifo, Två sällsynta, 75+, plus. Jag läste ju någonstans som att det, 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 var riktade som att det skulle kosta points och ge sig in i säsong. Här verkar det ju inte som det. Gold 84 på nivå 5. Two player 78. 80 plus, paketbelöning. 80 plus, 78. Hur många nivåer är det då? Paketbelöning, 80 plus, guld, Son. På lån. Vi hade nacho Gilde borta också, 85-ratad. 10, 80 plus. 2, 81 plus. Fontas mittback med 80 pace, 84, försvar, 86, physical. Den är inte dum. Smith på lån, paketbelöning, lite tifon. 382, 84 plus, 583. Player pick 83 plus. Jude Bellingham 83 plus. Muriel där. 84, 84, 85 plus. Lotta Schelin låne. Two Player 85 plus. Tre 38... och... så Adama Traoré sen, 88-ratad! Och sen ett Evo-kort. 387 plus! Shit! Det är ruggigt bra ju! Och så har vi säsongsmålsättningar, tränarmålsättningar också. Behöver genomföra fem toppklassade övergångar. Tre ungdomsspel. Jaha okej, okay, så det här är karriärmålsättningarna. Så kan man ju få så här skillpoints också. Eller vad är det är, season points är det nog, de? inte skillpoints. Och det här är pro-klubbsmålsättningar. och så... Nej, spelarkarriärmålsättningar och klubbsmålsättningar. Så grejen är, man ska inte behöva spela alla de här för att nå Allting i FC-season. Men det finns ju ingenting att uppgradera där ju. Hmm, intressant. Eh, spela, testa Rush, men Rush kan du för första gången någonsin spela som en enskild spelare ut Ultimate Team. Du får bilda ett lag med tre andra. Jajjemen. Eh, Truppbyggarutmaningar. Det är lagring. lagring. Har vi, har vi några roliga SPC-er från början då? Byt ut dina spelare i appen, webbappen. Grunderna 1 har vi här. I bronsuppgradering, silveruppgradering, gulduppgradering. Grunderna 2, 3, grunderna 4, 5. Hybrid, ligor, länder och land och ingen special-SPC som det är. Inga spelare än så länge. Har vi liksom ett team of the week som ligger ute? Det borde ju ligga på... På nyheter i så fall. Känslan är ju att det, det finns. Om man går in då på vår trupp, ska vi se. som kommer bytas ut hela laget, i och med att vi kommer göra en pack-opening så kommer det ju bli liksom... Vi ska se då. Om vi söker på lite spelare här och kollar på veckans lag, team of the week, så finns det... Ja, ah, just det. Det var inget. Konceptspelare. Det... inget team of the week ute? Är det någonting jag gör fel nu? Nivå guld veckans lag team of the week, så de har inte slängt ut team of the week ändå. För jag menar, om man söker konceptspelare här, då får vi ju upp hela spelarbasen med eh, guldkort ju. Det ser ju väldigt lika ut. Vi har ju också på truppuppgärder så har vi ju det här med lagledning. Så är det det här som är nytt också. Mina taktiker. Välj vilken av dina fem taktiker som du vill använda i nästa match. Lägg till ny. Skapa nya taktiker från grunden eller genom att importera en kod från dina vänner eller från communityn. Hantera taktik. Redigera, döpa om, kopiera eller radera dina sparade taktiker. Eh, så man kan alltså kopiera. Så ni kan använda min taktik eller jag kan plocka in era taktiker och testa sånt där. Det är lite kul ändå. Så vi har då Standardtaktik. Och sen använd kod, eller då ny taktik som man kan välja. Och här då spelar vi en fyra. Vi får ju, Det här får vi typ göra en separat video på tror jag. Tilldelningar har vi här också liksom. Så Tarkovski då, skulle man... Om man väljer... Instruktioner. Spelar roll. Men jag kan inte trycka på någon. Nu... Jag fattar. Jaha, till... Jaha. Nevermind, tilldelning är ju bara så att vi är en sån där lagkapten. Jag gör bort mig lite grann där. Jag gör bort mig lite grann där. Vad har vi mer för nytt? Vi måste ju kolla. Evos! Vad har vi att komma med här då? Har vi någon rolig Evo från början? Läst med om Ultimate Evolution. Eh, Okej, okay. det behöver vi inte göra. Tillgängliga... Det finns inga tillgängliga. Än så länge. Du har inga påvärjade, inga tillgängliga, utan... Eh, Utseende för mål. Den här evolutionen endast för fc klubbmedlemmar. Den ger två nya spelstilar. okej okay, club member belöning vi i alla fall. Utvecklingsöverblick plus en. Två nya spelstilar också och en ny roll plus plus. Väljer spelare som uppfyller max 82 total Högerback. spelstilar max sju antal roller plus plus 0. No. Okej, okay, så man får plus nivå 1. Får man plus en skott, plus två försvar, plus tre passning, spelstil, klinisk passning, dribblingar plus en. Och sen då fysik plus två, snabbhet plus fyra och så är det väl en cap på 89 då, antar jag att det där är triangeln med strecket ovanför det. Dribblingar plus två, spelstil rapp och en falsk back på nivå två. Men vad är plus plus? Roll, vad är rollen plus plus då? Är det falsk back som ger plus plus där då? False back plus plus. okej. Okay. Så här ska man slänga in en högerback alltså. Oh, vad ska man göra i Evos? Det vet man inte riktigt än. Det är ju att fundera på för min del alltså. Arenan har vi ju här också. Den får vi kika lite mer på sen. Spela statistik, rankinglista och så vidare. Okej. Okay. Så nu har vi kollat på den. Vi kollar utmaningar, övergångar. Det kan ju inte finnas någon på marknaden. 400 spelare på marknaden. Jag måste bara se. Jag måste bara se. Vi söker bara på alla. Dan Danjuma, Gwynn, Parejo, eh, Magdalena Eriksson, Midema för 10k, Immobile, Kamada, Kadioglu Douglas, Luis, Kvarashvelia för 37. okej. Eh, okej, okay. okay, vi får, det här får man ju också... Immobile är inte mer än 82, va? Utan just i turkiska liga nu ja. Vlaovic. Alltså det är ju, ja, ja, alltså man blir ju ändå sugen på att kasta sig in i det här och djupdyka alltså. Brukskort, arena, medarbetare. Och så får man ju ta hand om det här och fundera också på hur det funkar med de här rollerna och grejer också. Butiken har vi inte varit inne i, vi ska se vad som finns. De kan ju inte ha promopacks som det är just nu. ganska paket, granska alla kort i paket innan du skaffar dem. Uh, ja, exakt. Det är ju som vanligt ju. Ja. Nu börjar förhandsgranskningen, ett paket starta sin timer. Så länge det finns tid kvar kan du granska allt innehåll. Och så finns det då mina paket. Vad är det här? Oj, oj, oj! Vänta nu! Så handelsspärrad, Hero förbokad. Ooh, Kraftskott, innehåller evolutionsfaxen, valfri behörig spelare, kraftskott plus plus. Innehåller ljudbällingen, lånekort. En blandning av fyra kort inklusive lånespelare med 86-90. till Så ska vi öppna vår Hero då? Vi öppnar vår Hero, såklart handelsspärrad, ursprungshjälte förbokad. Det är alltså, jag vill ju ha Tim Howard där! Någonting annat skulle göra mig besviken. Vi kör vårt första fc 25 pack kollar animationerna och allting nu. 3, 2, 1, kom igen! Vår Hero! Fick inte en animation, skojar du med mig? Det finns två sorters spelstilar, plus plus, ikoner på plan. Williams! CM! Ett fel inträffade när en ska hämta, sig, kan man inte titta på kortet? Nähä? Williams med 81 pace, 82 skott, 90 passning, 81 dribbling. Alltså grejen är, det är ett rätt bra kort va? Kan vi hoppa in i mitt lag lite grann och bara kolla på det här kortet? För det lär ju finnas att hämta in här om inte annat. Varför så, varför kunde inte det, det känns som det är lite buggad i det att vi... Här har vi då. William. Kan vi inte plocka upp spelare egenskap? Vad är det här för skit? Men... Ah, jag måste ju se på något sätt... Vad är det som sker? Jag måste ju bara se vad hon har i skills, typ. Williams. Farah Williams på 86-ratade. Det står inga skills på fotbollen. Det står inga in-game stats på det kortet där <laughs> Okej! Okay. Intressant oavsett ju. Uh, ja, vi ska byta ut och slänga in henne där då. På, på CM-rollen. Där har ju Williams gått in med full kemi. Alltså det är ändå min, det är ändå Hero liksom är ju ändå en hero antar jag, vi får lite målsättningar. Och i övrigt då, i butiken, fanns det no fanns det no liksom promopacks redan nu eller är det så att vi... Klassiska paket, 7,5k. Och sen ett previewpack, 7,5k ska vi se. Oh det bara small! När man öppnade. Oh shit, det kommer gå fort att öppna packs så ni att det bara boom! Småling 82 ratad. Jag antar att om det är så att det kanske är 83 eller åka eller någonting så blir det en annan animation, eller? Saul, Frågan är, ska man hämta in det här? Jag vet inte, ni, ni får kommentera om man ska hämta in det där eller inte. Vi... Jag måste bara testa ett. Jag ska se då. Nu, kolla! Vad blir det då då? CM Tyskland? Premier League? Gindogan? Det vore otroligt om man fick... Får jag walkout? Jag får alltså en walkout i, walk i mitt första... Jag får en walkout i mitt första 75 Skojar du med mig nu? <laughs> Vad är det här ens? Skämtar du med mig? Det var ju dope, alltså... Jag måste säga att jag gillar packermaskiner och grejer. Men det kan inte vara den packweighten, det är ju helt otroligt i så fall. Kan vi kolla på Gyndogank? Gindog Okej okay, det var bugg på den förra alltså. Four star, 4 star, 62 pace 83 skott. Det är inte ett dåligt kort! Verkligen inte ett dåligt kort. Ah, ja, ah, Ja. Eeeh, vi... Gör väl säga att vi, eh, jag vet inte vad vi ska göra med alla spelare riktigt. Det är väl egentligen så att man borde sälja dem och grejer, inte behålla alla. Hur kan, alltså det, det går ju inte att ha ett bättre packel sådär. Vi tar ett till bara för att... jag menar det, kolla här! Sergi, 77 rater Jag fick alltså walkout i min första... Det är som att eh... Jag tänker att vi får göra en separat video, det här kommer att bli alldeles för lång video annars om vi ska öppna alla pack, så vi får göra en separat video där vi kör en pack-opening på de här första pointsen. Och spara lite points till att då kunna spela till exempel draft och sånt där. För det verkar ju inte som att... Kolla, draft online finns ju. Bygg det bästa laget du kan. Kostar det fortfarande, eller? Jag ska se. Aj, men exakt samma som tidigare. Ingen skillnad. Ehm, och så finns det moments finns kvar. Vänskapsmatcher, footchamps. Total rush slutar om 42 dagar. Rivals, total rush. Ja, ah, det kommer vara lökigt. Squad battles och så vanliga rush då. Rush poäng 0 av 5000. Säsongen slutar om bara 8 dagar. Det är den här första säsongen där man kan samla då points. Så det är väl rush vi ska grinda egentligen. Samtidigt som man vill spela footchamps och sånt också. Men jag fick alltså jag fick alltså Gyndogan i mitt första pack. Och skickar därmed ut då James Garner på en gång. Just för att vi har Ilkay där, 87-ratad. Vad är det där liksom? Det känns som vi kommer kunna, genom att också öppna lite packs få ihop ett litet gött starteskod liksom. Och kan bygga därifrån och göra lite roliga grejer, så... Aj, vi får väl ta det så, så, här länge. Det känns som att vi har hunnit gå igenom det mesta lite bara så här övergripande på spelet och bara kikat lite vad som finns och inte finns ens länge. Och... Vad är det här nu? Målsättning? vänta! Oh, Nu har du nu är det inte bugg längre. Kolla! Nu kan man ju se vilka packs, okej ska vi kolla lite snabbt då? Världsturné, kolla det är ju 75+, plus, 80+, plus, 82+, Här plus. får man points bara. Eh, milstolpar, 75 plus och sen där hade vi den. Vad har vi då? Direktköp, här är det bara mynt va? Eller hur? Nej, guldpaket premium. Truppbuggarutmaningar, 75, 75. Guldpaket, premium. Arenamästare. Kolla här. Nej, jaha! Jag tänkte väl, det var så mycket paket där så jag tänkte att, men då är det ju bara tifo-paket. Men grunderna då? Där har vi ju fått göra ett så vi får loss lite grann. Jag tänkte milstolpar, var tar de mål och sånt då? Rivals... Det mesta avancerade avslut avancerade det här, kolla här. Målgivande passningar. Det här är ju valfritt, det här kan man göra i Scald Battles ju. Guldpaket 75+, plus, 75+. Plus. Megapaket på 300 as. Det tar inte allt för lång tid alltså. 400 ass, jumbo paket, sällsynta spelare. Och så ska vi se avancerade avslut. Ni ser här liksom. Chippa 10, 75+, plus, 50 kraftskott, megapaket. Bicycle Pro. Um, Vad har vi mer då? Jumbo-paket sällsynta spelare på 250 mål. Det går också, alltså det tar inte jättelång tid. Vinn 5 matcher i valfritt. Handelsberättar, 2 plus Liga mästare, kolla. Det finns mycket pack att hämta in alltså om man grindar på. Rush också får man guldpaket ifrån. Gör 100 mål i rush till exempel. Guldpaket, 500 rushbonusar, det kan väl kanske ta lite stund. Så har vi utseende också på EVO-spelare det är ju nytt för år att man kan få dem att se lite annorlunda ut. Och så moments. Moments-packs också, two-player-pack. Ja, det finns så... Att... Det finns att göra om man säger så, det finns att grinda i det här spelet. Jag tänker vi ska köta på med videos här och så får vi se om vi kanske streamar någon dag också bara för att det är sköj och sitter och grindar på lite grann tillsammans med er och ni får ju spelet snart också inom kort men återigen tack till EA, Creative Network för att man har fått spelet tidigare så kommer det komma mer videos. Den här videon kommer ju upp relativt sent idag så den får väl göra sig själv så tuggar vi vidare kanske med Pax imorgon tror jag. Så tack så jättemycket, ta hand om er så länge så hörs vi nästa. Ha det gott, hej!